Oh mein Gott, bist du selbst? Hallo! Aber såklart hittar jag bara bäst. Vart fan ligger sämst? Undrar om jag skriver bäst och sämst manuellt när jag rankar. Ni vet också, där är bäst och här är sämst. Ja. Hej och välkomna till en video där jag ska ranka allt på Best & Burgers meny. Och för er som inte vet, och typ jag som inte heller vet, vad Best & Burgers verkligen är all about, så tycker jag att vi tar reda på det nu. Så här beskriver Best & Burgers sig själva. Vi serverar street food med inspiration från New York och kvalitetskött från Norrland. Någonting som Best & Burgers också tycker är viktigt är att alla har rätt till goda dippar, shakes och riktigt bra burgare med ost på. I stort sett hela vår meny går att få med växtbaserade alternativ istället för animaliska råvaror. Support your local planet och käka växtbaserat. Alltid eller bara ibland för att switch it up. Okej, men det där tycker jag fångar Best & Burgers. Best & Burgers känns som att de är kända för att liksom fokusera på veganskt. Och det tycker jag ju väldigt mycket om. Jag har däremot en sak som jag ogillar väldigt mycket, och det är vegansk ost. Jag tycker det är vidrigt. Och det kommer ju vara lite vegansk ost på olika sätt som äts i dagens video. Så att vi får se helt enkelt om Best & Burgers kan ändra mig. Och sen också bara se skillnaden, tänker jag, på hamburgarna kontra vegoburgarna liksom. Är det samma grej? Eller samma grej inte, men är det gott? Så hur kommer denna rankningen att gå till? Jo, jag har beställt hem allt från Best & Burgers meny. Och jag har delat in all deras mat i 4 olika kategorier. Och så ska jag helt enkelt ranka en kategori åt gången, och vinnaren i varje kategori går sedan vidare till finalrundan, där jag gör den ultimata rankningen för att ta reda på vad på Best & Burgers meny som är det allra bästa. Som jag säger i alla de här videorna, alltså jag vet inte ens om jag orkar säga det vid det här laget. Alltså jag säger det om och om och om igen. Jag jobbar med att slänga så lite som möjligt på den här kanalen. Så det som ni ser mig äta i den här videon, det slänger inte jag när videon är slut. Utan jag äter det till lunchlådor, jag bjuder Elvira, jag bjuder min familj, jag bjuder vänner. Ni behöver liksom inte oroa er över att jag slänger maten, för det skulle jag aldrig få för mig. Då skulle jag ha så mycket skuldkänslor. Så nej, jag jobbar med att slänga så lite som möjligt. Tack för det. Ska vi kanske bara dra igång det här kalaset? Ja, det tycker jag. Rulla kategori nummer 1. Lellums, asså lellums. En varning. Att jag kanske kommer sjunga Let Loose väldigt mycket i den här videon. Och jag hoppas att det är okej för er. Och om det inte är det, alltså klicka redan bort, för att det kommer inte sluta. Lellums, asså lellums. You're holding it together, baby, what's the use? Hej och välkomna till category number one. Det här är sides-kategorin. Och här har vi mycket gott att gå igenom. Och jag är väldigt taggad, för att det är liksom också veganska saker. Veganska chili cheese. Och den här... Var den här vegan? Jag vet inte. Ja, vad mer var veganskt? Lökringar. Man bara, okej. Då tycker jag att vi drar igång. Lellus ass... Okej, jag måste... Ja, nu räcker det faktiskt. Man orkar inte lätt lus. Ass lellus. Hold it together, big. What's this? Först ut i den här kategorin hittar vi helt vanliga pommes. Och Best & Burgers pommes är så här räfflade. Väldigt, väldigt spännande. Då säger jag skål. Mm, de här gillar jag. Samtidigt, gud, nu märker man att jag är hungrig. För det här är bara vanliga pommes och jag sitter här och dör. Nej, men det är goda pommes, helt enkelt. Väldigt bra pommes faktiskt. Man skulle typ inte kunna tro det. Men jag gillar dem väldigt mycket. Jag kunde inte hitta sämstskylten, så jag tänker att jag ska bara lägga in grafik på bäst och sämst. Så det kommer upp när jag rankar. De här hamnar här. Ja, det är pommes. Alltså vad ska jag säga? Näst ut, Best & Burgers sötpotatis pommes.
Det här är ju något som alla kedjor typ har, sötpotatispommes. Jag undrar dock hur många som tar sötpotatispommes kontra vanliga pommes. Kan inte ni kommentera, är ni team sötpotatis eller vanlig potatis? Själv är jag team vanlig potatis, men jag har inget emot sötpotatispommes. Ni kan också kommentera om ni har något emot. Det hade varit spännande att höra. Bastard Burgers har fått till något som är svårt, och det är att få krispiga sötpotatispommes. Men de här var krispiga. Wow. Ah, nu fick jag en soggy för det. Jag är så lycklig just nu, alltså I am living the dream. Också, living the dream, så här, sitter i en studio och äter för mycket själv. Att vara influencer. Ja, ah, det är en annan video. Sötpotatispommesarna var väldigt goda, men jag skulle säga att jag gillar vanliga pommes lite mer. Sötpotatispommesen hamnar här. Näst ut är Bastard Burgers lökringar. Och den här påsen är grön, vilket får mig att ana att de här även är veganska. Och jag fattar att lökringar är det och så, men det kan ju ibland vara att det inte är något i frityren. Eller vänta, att det är något i frityren, såklart. Eller vänta, nu kan jag så förvirra. Skitsamma, jag ska inte komma här och prata eftersom jag obviously inte verkar veta någonting. De här lökringarna var ändå mastiga. De väger liksom lite. Andra kedjor kan ha väldigt lätta lökringar, men det här är en lökring, det ska jag säga. Skål. Mm, det smakar fett. Det smakar också jättegott. Lökringen var väldigt, väldigt god. God smak. Sen smakar det mycket fett och frityr, men det är ju gott, det måste man erkänna. Jag tror att lökringen hamnar här emellan faktiskt. Näst ut, Bastard Burgers mozzarella sticks. Och det verkar inte finnas veganska mozzarella sticks, i alla fall vad jag såg. Men jag kan ju ha kollat fel. Men då ber jag om ursäkt, för att det här ska ju vara allt på menyn, så ja. Det här ser ut som helt vanliga mozzarella sticks. Det ser ut som sådana mozzarella sticks man köper i, alltså bara en sån här vanlig förpackning på ICA. Skål! De här smakar exakt som sådana mozzarella sticks man köper. Jag kan såklart inte bekräfta att det här är liksom bara mozzarella sticks som man köper i vanlig butik. En sån här fryspåse. Ja. Men jag tror att det är det. Och det gör ju att de här känns väldigt ospännande och inte riktigt värda att köpa på Bastard Burgers för typ 3 gånger priset. De här hamnar här, eftersom jag har mina aningar. Annars, alltså de är ju goda. Det ska jag inte ljuga om. Jag tror att det har blivit dags för chili cheese. Och jag tänkte att vi börjar med de oveganska. Alltså vanliga bara chili cheese. Och det här är ju friterad ost och jalapeno. De här var väldigt små, verkligen petit. Och jag tror de kostar en del. Jag köpte 3 stycken och det kostade. Och så är de så här små, ja. De får vara väldigt goda nu. De var typ inte så goda. Osten har liksom klumpat sig, jag tror inte man ser. Nej, de här gillade jag inte. Smaken var god, men jag fattar inte vad som hänt med osten. De vanliga chili cheesen hamnar här. Dags för de veganska chili cheesen. Jag är jättenervös. Så ser de ut. De har en liten annan form. Alltså, åh. Gud, jag är faktiskt jättenervös. Jag tycker många gånger att vegansk ost smakar, alltså, det smakar som dålig ost luktar. Och det gör de här, alltså det luktar vidrigt. Åh! Det enda jag kan tänka på när jag tänker på vegansk ost är en gång när jag åt en vegansk pizza. Det som hände var att jag var på liksom en pizzeria som var väldigt fin, och typ allt på deras meny hade de också som veganskt. Och jag, gud, jag kommer bli cancelled för det här, men jag kan tycka att det är gott med sån här pizza gambero, heter det det? Med sån här jätteräkor. Hörrni, alltså det här äter jag inte ofta, det vill jag bara förtydliga, men ibland kan jag ta det. Men då ser jag att det finns en vegansk gambero, och då tänker jag bara, perfekt! Jag får samma smaker men ingen ångest. Så jag beställer in den, och den har ju då den här veganska osten. Och jag, alltså jag kunde inte, tyckte det var vidrigt. Vidrigt tyckte jag det var. Och det sög, för att jag vet att pizzorna där är så goda. Men alltså där kändes det bara som att jag hade slösat pengar, för jag, alltså, kunde inte äta upp det. Jag tyckte det var så äckligt. Och gamberon, alltså den var obehaglig.
Gambero heter det. Jätteräkan. Och jag gick därifrån och kände mig, alltså så, jag kände mig dum också. För det kändes också så här, hur kunde jag inte tänka på att det var vegansk ost och att jag kanske inte gillar det? Ja. Kaos var det. Jag gick därifrån och kände mig lite lurad. Också så här lurad. Så här, jag hade verkligen lurat mig själv att jag skulle tycka om det där. Men det kändes bara inte bra. Och sen den dagen så är jag sjukt osäker på vegansk ost. Men nu får vi se. Så, ja. Skål. Okej. Nej, alltså, nej. Det är ett nej. Det här var verkligen ett nej för mig. Alltså, tydligt, tydligt nej. Det gör mig ledsen att det är ett nej. Men det är fortfarande ett nej. Ja. Det är den veganska osten, jag klarar inte den. Vi fortsätter vidare på någonting veganskt som jag tror att jag kommer gilla. Veganska chicken nuggets. Best Burgers nuggets ser ganska tunna ut. Eller, kanske är normalt tunna i och för sig. Cheers! Oj! De var inte äckliga, men det är långt ifrån de bästa vegonuggetsen jag smakat. De var nästan snudden på lite äckliga faktiskt. Nej, det här var inget för mig. Nuggetsarna var goda. Nej, alltså, de var typ inte så goda. Alltså. Nuggetsarna hamnar här. Skulle jag säga. Vad sorgligt att de här veganska hamnar så långt ner. Men jag måste vara ärlig. Näst ut ska jag testa det här. Och det är hot fries. Det här är snack fries slungade i het grillkrydda. Toppade med mayo och habanero sriracha. Okej, vad spännande. Det känns ju väldigt gott. Jag är ju mycket för hett. Så det lät. Skål. Oh! Och det brinner i mun. Men gud, oh my god, jag känner av vatten. Vi knäpper min älskade Ramlösa. Jag säger Ramlösa, men det har jag fått hat för. Hat. Gud, alltså, det här känns som att sån här samyang noodles eller vad de heter. Det verkligen fortsätter att brinna i munnen. Men det är också verkligen som de här nudlarna i form av beroende. För att även fast det brinner vill jag typ ta en tugga till. Ja, hörni, de här hot friesen var väldigt goda. Men de brinner. Alltså det brinner just nu i hela min mun och även lite här och typ här och i min mage kände jag nu. Ni ser ju på dem att de ser goda ut. Och det är de. Men ingen förberedde mig på hur starkt det här skulle vara. De här är goda, men eftersom de är lite oätliga så hamnar de här. Det här känns rätt. Alltså jag tänker, det är gott, men man måste också kunna äta maten. Utan liksom känna att man får lida för det senare. Ibland är det värt. Men det är aldrig värt när man väl lider. Ja. Sist ut har vi det här. Och det här är jag orimligt taggad på. Ta-da! Det här är Animal Style Fries. Shack fries toppade med Bastard Original... Men gud, den här engelskan som blandas in hela tiden. Original dressing, man bara... Chilla, du är svensk. Shack fries toppade med Bastard Original dressing. Hackad gul lök, jalapenos, smältost och bacon. Den här finns också i vegansk. Men jag kände på mig att jag inte skulle gilla osten där. Och det är ju det enda som skiljer dem åt. Så jag beställde inte den. Och efter att ha testat chili cheesen så känns det ganska bra att jag gjorde så. Skål! Wow. Wow. Det här har liksom rökigheten från baconen. Krämighet och mild smak från dressingen och osten. Och så lite... hetta från jalapenon och lite sötma från löken. Wow, det här har han fått till. Nu ska jag bara sitta och trycka. Ja. Det här var jättegott. Och det skulle egentligen vara att förneka sanningen. Att säga att det här bara inte var bäst av allt här. Men frågan är om det ändå är värt att komma först. Det är ju trots allt dyrast. Jag skulle säga att den här hamnar...
först. Jag känner så här, det är trots allt min video, så att jag får själv välja hur jag resonerar. Och mitt enda resonemang är, vad är godast? Och då var det här godast, så därför hamnar det först. Det här betyder alltså att det här är rankningen för första kategorin. Och det är Animal Style Fries som går vidare till final. Resten gör inte det. Det är inte vad jag brukar säga, men nu kände jag att jag var lite ringrostig. Ah, skitsamma. Ja, den här går helt enkelt vidare till final och jag tycker att vi går vidare till nästa kategori. Hej och välkomna till kategori 2 som är dipsåser. Och här har jag även de här två som har hängt med in i kategori 2. För att jag måste ju dippa någonting. Ska vi bara hugga in i såsen eller? Jag tänker vi kör. Jag tänker att vi börjar starkt med Bastard Burgers originaldipp. Det känns väldigt självklart. Jag gillar verkligen Bastard Burgers egna liksom förpackningar. Den här var väldigt fin. Ja, det luktar originaldressing. Då ger vi oss på en dipp. God. Men kanske lite tråkig. Det känns som att den här hade varit bra till fisk. Men Bastard Burgers har ingen fiskburgare. Att det här var kanske inte en höjdare i min bok. Helt okej. Okay. Originaldippen hamnar här. Näst ut en som jag är lite osäker på om jag kommer gilla. Tryffeldippen. Återigen så har den ett väldigt fint yttre. Nu får vi se om den har ett gott inre. Oh my god, jag tyckte det var gott. För er som inte har sett mina andra rankningsvideos så är det här en stor del av min personlighet att jag inte gillar tryffel. Men den här. Den här var faktiskt god. Jag är så tagen av den här stunden. Alltså det här är personlighetsutveckling. At its finest. Det här är sjukt. Alltså jag känner inte att vi tar den tiden som vi behöver ta för att det här är så himla stort. Låt oss ta typ så här 10 sekunder. Den här hamnar här. Näst ut aioli. Är aioli bara typ majo med vitlök i? Jag är ej säker på vad jag just nu säger, utan det är en fråga. Då testar vi. Gott. Fast jag har absolut ätit bättre aioli. Det här var väl en helt okej dipp kan jag känna. Men det var liksom inte den bästa aiolin jag ätit. Den hamnar därför här. Att jag placerar dippsåser över tryffeldipp, det är det sjukaste jag var med om. Näst ut chipotle. Chipotle. Det är typ roligare att säga chipotle. Oj, vad rökig. Mm. Det gillade jag. Jag tror aldrig jag smakat något som är starkt och milt samtidigt. Det är det bästa sättet jag kan förklara den här på. Och så är den rökig också. Den här hamnar här. Näst ut testar vi sweet and hot jalapeno dip. Cheers! Mmm. Okej, den här gillar jag. Jag tänkte precis säga, vad är ens sött och starkt? Alltså blir det gott, men det blev jättegott. Det blev jättegott. Den här började starkt. Men sjönk kanske lite sen. Eller? Det är lite förvirrande. Jag kan säga att den här är exakt vad namnet säger att den ska vara. Och det uppskattar man ju. Den här hamnar efter chipotle. Oh my god, nu är jag nervös igen. För nu har vi två dipsåser kvar och det är melted cheese. En ovegansk och en vegansk. Vi börjar med den som inte är vegansk. Och här ser den verkligen ut som vanlig ost. Den är liksom inte flagnig som den där chili cheesen var. Ostdipp är verkligen för mig hit eller diss. Alltså Donkens ostdipp, det äckligaste jag vet. Max ostdipp, bland det bästa jag vet. Då ser vi hur Bastard Burgers presterar. Skål. Mm, här har de fått till det. Go! Let loose, as let loose. Den här hamnar lätt i ledning. Tycker jag. Tänk om jag skulle bli jättechockad nu och bara dö för den här dippen. Man vet liksom aldrig. Nu ska vi testa smält ost vegan. Oj, den. Jag måste säga att den ser jättebra ut. Krämig och liksom, ja. Den ser helt ut som vanlig smält ost. Det är trevligt. Skål.
Nej. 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 Det smakar typ tvål blandat med gammal ruttenost. Så smakar det. Artificiell ruttenost. Så smakar vegansk ost tycker jag. Jag säger nej till den här. Den här var vidrig. Så. Där hamnar den. Och det här var allt för dippkategorin. Det betyder att det är ostdippen som går vidare till final. Och vi går vidare till hamburgare. Det har liksom blivit dags att äta hamburgare nu. Det som vi egentligen är här för. Rulla kategori nummer 3. Lelus. Asselelu. Alltså det räcker nu. Som sagt. Jag har redan avfärdat en varning, så nu är det på er och inte på mig. För att sluta sjunga det där, omöjligt. Lelus, nasse, lelus. Hej och välkomna till kategori 3, som är blandade burgare, eller vad har jag döpt den här kategorin till? Vi har i alla fall 3 grillosthamburgare och sen en fejkkycklinghamburgare. Vi börjar med den här fejkkycklinghamburgaren. Det här är No Chicken Chicago. No Chicken Chicago innehåller No Chicken burgare med tomat, sallad, Bastard originaldressing och rödlök. Jag är så taggad. Jag har bara ätit typ en burgare på Bastard Burgers. Allt annat har jag inte smakat, så att det är mycket jag har framför mig. Cheers! Det är gott. Alltså det ska inte ta ifrån det, det är gott. Men är det så gott? Alltså det är en god hamburgare. Det ska den ha. Men vad jag märkte redan vid chicken nuggets är att jag är inte ett superstort fan av den här fejkkycklingen. Och det märker jag även här. Så det sänker ju början. Oh my god. Men gud. Elvira kom nu och skrämde. Oh my god. Gud, jag trodde jag skulle dö. Det var skitläskigt. Vill du säga nej till videon? Ja visst. Du kan avslöja dig som den som nästan dödade din partner precis. Hej. Okej, Elvira har entered the studio. Elvira hoppar in i nästa kategori, men nu får hon bara vara publik. Den här hamburgaren var god, men inte så god. Och därför hamnar den här. Nu har det blivit dags för grillostburgarna. Först ut Go London. Go London är en vegetarisk burgare, en bistroburgare med svensk grillost, tryffelmajo, picklad rödlök och sallad. Okej, nu börjar pirret här. Men jag gillar ju tryffelmajon, så det finns ändå hopp. Skål. Oh my god, vänta. Vänta. Ja. Nej, tack. Salladen hade slagit till sig. Minuspoäng. Det är ganska generös mängd ost. Men det uppskattar man. Man vill ju ändå bli mätt. Jag måste säga att den här var god. Jag gillar liksom den här tryffelmajon. Det är något jag trodde att jag aldrig skulle säga, men jag tycker den är jättegod. Däremot, eller jättegod, ja, skitsamma. Däremot tycker jag att den här hade typ ingen fyllning riktigt. Sallad och rödlök. Och salladen har sågat till sig. Alltså den är, förlåt. Det här är kriminellt. Absolut att den här hamburgaren kanske har stått i 40 min, men det kan inte bli så här på 40 min. Det här är wild. Det jag uppskattar i den här hamburgaren är liksom osten, såsen och brödet. Och det känns ju lite tråkigt och torrt. Så den hamnar här. Näst ut, Go Ayanapa. Spännande! Go Ayanapa är Bastard Burgers variant av gatuköksburgaren med svensk grillost, tomat, sallad, Bastard originaldressing och rödlök. Så här ser den ut. Den ser lite svettig ut. Den gör ju det. Det ser den här lite svettig ut. Ja. Men kanske, jag ser ju den soggiga salladen. Den här var inte så speciell måste jag säga. Och den soggiga salladen gör att jag tycker det är lite äckligt. Är det rimligt att sallad har soggat ihop sig så här snabbt?
mat. Jag vet liksom inte om jag ska skylla på mig själv eller på Bastard. Men oavsett så är det soggy sallad och det tar mig ut ur fantasin. Och jag var ju inte ett superfan av den här dressingen. Och det kände jag nu också när jag åt den här hamburgaren, att dressingen är inget att hänga i granen. Också en sån referens i april. Vet ni vad? Julreferenserna dör aldrig, så jag kör på. Ska bara slänga. Nej men förlåt, men... Nej! Den hamnar här emellan. Yes! Jag har inte varit så imponerad av det här, men kanske kan den sista hamburgaren imponera. Nu ska jag testa Go New York. På tal om New York. När ni ser den här videon så är jag i New York. Så vill ni följa min resa kan ni följa den på TikTok och på Instagram. Och nästa vecka kommer jag tyvärr inte kunna ladda upp en video. Men veckan efter så kommer ni också få följa min New York-resa på YouTube. Ah! Ja, bara lite self-promotion. Jag tycker jag är värd det ibland. Du fnissade också till. Ja, men det är liksom din kanal. Ja, och då ska man faktiskt få göra så. Och jag kanske ska läsa vad som är i den här. Go New York är Bastard Burgers variant på gatuköksburgaren med svensk grillost, tomat, sallad, Bastard originaldressing och rödlök. Stopp och belägg! Vad fan innehöll Go Aya Napa? Den innehöll väl samma sak? Bastard originaldressing och Bastard originaldressing. De innehåller samma sak. Fast det känns jättekonstigt. Något känns väldigt lurt just nu. Det ser ut som att den här innehåller picklad rödlök. Det verkar vara det som skiljer. Fast den här innehåller ju inte det som det stod att det skulle innehålla. Den här innehåller ju den gröna dressingen. Det är väldigt förvirrad stämning just nu. Men det ser ut som att Go Aya Napa innehåller picklad rödlök och den här sweet jalapeno dressingen. Skål! Skål. Nej. Här trodde jag att jag skulle vara ett stort fan av svensk grillost. Men det kan jag säga att det var jag inte. Den här hamnar sist. Så tråkig och dressingen till. Nej, det är ett starkt nej för mig. Gud vad sjukt att den som jag liksom shadade i början av kategorin är vinnaren av den här kategorin. Fake kycklinghamburgaren. Väldigt spännande. Jag trodde att jag skulle älska den här kategorin, men jag har inte riktigt gjort det. Jag har inte hatat, men jag har inte varit en älskare. Jag har varit en som tar sig igenom. Och i slutet av kategorin är vinnaren No Chicken Chicago. Så den här går vidare till final. Vi får se hur den klarar sig där. Och nu går vi vidare till den sista kategorin i den här videon. Hamburgarkategorin. Det har blivit dags att testa Bastards 5 grundhamburgare. Välkomna till kategori 4, hamburgarkategorin. I den här kategorin så har vi, eller kanske ska jag presentera in dagens gäst först. I den här kategorin har vi nämligen en gäst. Kvinnan som jag vet som gillar hamburgare mest av alla jag känner. Elvira! Jag verkligen, alltså, du älskar inte ens hamburgare så mycket. Nej. Varje gång folk frågar mig om jag äter kött eller inte, för folk tror alltid att jag är vegetarian. Då säger jag, jag hade varit det, men min flickvän hon gillar kött, så det blir svårt att liksom, ja. Vilket är en lögn, för när du var med dina vänner så lagade du någon jävla pasta. Ja, entrecôte-pasta! Alltså man bara, sluta ljud för dig själv och tro att det är Elvir. Du är varmt välkommen i alla fall till hamburgarkategorin. Och i den här kategorin har vi 5 stycken kötthamburgare och 2 stycken veganska. Och jag har valt att inte beställa dubbelhamburgarna, för att det är liksom samma hamburgare fast dubbel bara. Jag vill också säga en sak till. Så, nu kör jag. Det vill säga att Bastard har ju alla sina hamburgare även som veganska hamburgare. Och jag kände att det inte var värt att liksom beställa alla i veganska och alla i kött, för att det är fortfarande samma liksom hamburgare. Så därför tänkte jag att för att smaka båda, för det känns så viktigt att ha mer veganska hamburgare än Bastard test, så har jag 2 veganska och sen resten kör jag kött. Och det tänkte jag på dig. Lägg ner. Men nu ska jag väl köra, för jag har pallat sitta här och snacka. Nej, det är sant. Nu kör. Först ut testar vi The Bastard. Klassisk cheeseburgare med 120 gram svenskt nötkött, vår egen dill pickles, dubbelost, mayo, senap, ketchup och gul lök. Nej tack till pickles, jag hatar pickles. Det är usch, men... Hur gör vi det här då? Vi gör ett försök. Ja, du börjar. Jag tyckte den var ganska god.
Ja, du gillade den inte. Nej, men jag fick jättemycket pickles smak. Ja, den smakar ju pickles, men det är ju samtidigt pickles i. Jag tyckte den här var god, måste jag säga. Det smakar som vad man tänker sig att en hamburgare, en klassisk hamburgare ska smaka. Och jag tycker köttet på Best of Burgers är jättetrevligt, smälter i munnen. Den var helt okej. Utan dill pickles, absolut helt okej. Med dill pickles, helt jävla för jävlig. Ja, och det gör ju ändå att den sjunker lite, tänker jag. Och därför hamnar den... Inte helt jävla för jävlig, men den är inte bra. Så. Såhär. Känns det bra för dig? Då tänker jag att nästa burgare som vi kör är Bastard Burgers New York i vegan. Beyond New York är Bastard Burgers variant på gatorköksburgaren med smashed beyond burger, tomatsallad, veganost, Bastard originaldressing och rödlök. Gud, jag är skittaggad. En gång i tiden så beställde... Man får inte hinna prata här. Vadå? Oj. Det jag tänkte säga var att en gång i tiden beställde jag alltid veganska burgare på Bastard Burgers, men det var väldigt länge sedan nu. Så jag är taggad på att testa igen. Skål. Den var god. Jag blir jätteimpad av Best of Burgers. Det här är ju vad de kan. Kötthamburgarna och Beyond Meat-burgarna. Det här var jättegott. Och jag gillar inte veganost, men i en hamburgare så smakar det inte äckligt. Gillar du veganost? Nej, jag hatar veganost. Men grejen att jag skulle kunna... Det som jag skulle kunna känna var att så här, de hade alltså, kunnat ta vanlig ost bara. Men då blir den inte vegansk. Nej, jag vet. Men vegetarisk. Men jag tyckte den var god. Absolut. Ja. Jag med. Och även fast ingen av oss gillar veganost så gillade vi den här hamburgaren. Och det säger under mycket om att den är ganska bra. Men jag tycker ändå den hamnar över den förra. Näst ut en hamburgare som inte jag visste att Bastard Burgers hade. Skrovmål. Bastard Burgers skrovmål. Det är en älskad norrländsk klassiker med 2x60 gram svenskt kött. Dubbelskuret bröd, isbergssallad, Bastard originaldressing och dubbelost. Cheers! Vad är ett skrovmål? Det är väl typ en stor mål. Du är ju halv norrlänning. Alltså det är väl bara en stor... En stor måltid. Mm-hmm. Men nu får det fan räcka. Nu vet jag halva. Den var god. Mm. Den är ju väldigt enkel, men ibland funkar enkla burgare väldigt bra. Vet ni vad som hände här? Nej, ingen bryr. Okej. Jag tyckte den här var god, den hade bra smaker. Undrar vart jag ska lägga den. Här. Så högt. Jag tycker den andra här. Okej, då ställer vi den där. Näst ut tar vi den andra veganburgaren. Ja. London. Beyond London. Bistroburgare med smashed beyond burger, tryffelmajo, picklad rödlök, sallad och veganost. Vad kände du när jag läste? Picklad rödlök, sa du? Ja. Vi testar. Cheers. Nej, den där var fan inte god. Innan jag tuggar in. Nu är de helt nervös. Alltså jag kan inte släppa hur bra veganburgaren är. Den är jättegod. Det här köttet är skitgott. Jag tyckte här att veganosten kom fram mycket mer. Än vad det gjorde den andra veganska. Så jag tyckte inte att den var... Det var inte det. Jag skulle säga, jag håller med dig om det du säger om att veganosten kom fram mer. Men jag tror också det har att göra med tryffelmajo. För tryffelmajo smakar lite åt samma håll som veganost. Lite såhär tvåligt. Mm-hmm. Jag tyckte dock att den här var godare än den här. Skulle vi kunna ställa dem bredvid varandra? Ding! Bastard Burgers Texas, en smoky bastard med 120 gram svenskt nötkött, bacon, rödlök, sallad, dubbelost, barbecuesås och chipotle dressing. Det där var nästan lite sexigt. Den var god, men jag är inte typ jättestort fan av barbecue. Nej, samma här faktiskt. Gillar man barbecue gillar man nog den här. För den smakar ju barbecue, ganska god barbecue. Och liksom, man får också mer rökighet av baconen. Mm. Det är en riktigt rökig, grillig hamburgare. Texasburgaren hamnar... Här. Jag tycker egentligen den hamnar här. För mig var den tråkigast. Nope. Okej då. Näst ut! Ett ställe som du kanske relaterar till och blir glad av. New York. Luleå. Också så här, du är verkligen inte från Luleå. Nej. Kan du berätta lite om vart du är ifrån? Uppvuxen i Göteborg, har en pappa som är från Härjedalen. Härjedalen alltså. Berätta lite om din relation till Härjedalen. Men, lilla gutter. Vad ska jag säga, det är liksom, det är en liten håla utanför
Sveg. Är någon som känner till den? Berätta vad hålan heter. Ytterodal. Är någon som har varit i Ytterodal? Fråga snarare om någon har varit i Sveg. Jag tror att det är bra mycket troligare att någon vet. Men det handlar inte om att det ska vara troligt. Det hade varit kul om det är någon som har varit i Ytterodal. Det kommer typ vara min kusin. Men ja, Ytterodal heter istället då. Men det är ju absolut inte Luleå. Så att för allting mig, norr om för Stockholm mig som är stockholmare. Samma sak. Näst ut ska vi alltså äta Luleåburgaren. Det här är en norrländsk cheeseburgare på vårt vis med 120 gram svenskt nötkött, Luleådressing, rödlök och trippelost. Trippelost, I like. Ja, det var väldigt spännande. Kör hårt. Cheers. Jag tyckte den här burgaren var ganska god. Faktiskt. Goda smaker, enkla smaker, självklara, och de passar ihop. Luleå kanske hamnar mellan de här. Sist ut har vi en hamburgare som jag alltid beställer på Bastard Burgers. Och jag tror att det här är en godaste hamburgare de har, men det är upp till bevis nu. Jag gissar vad det är i. Ja. Nej. Det är en sak till som jag också älskar i hamburgare, vet du vad det är? Kan du gissa till dig? Har det varit i någon av de här? Nej. Om du bara gissar vad komponenten... Jag har det, jalapenos. Oh my god! Va? Ah! Bastard Burgers Los Angeles. 120 gram svensk nötkött med karamelliserad lök, jalapenos, bacon, pepper jack cheese, tomat, sallad och sweet and hot dressing. Jag är jättepirrig. Vill du ändå ta få äran att börja? Du kan. Nej, gör det. Jag är taggad på att du ska få testa min favoritburgare. Den här är. Nej, men den var god. Den är kul. Nu lurar vi barn, nu lurar vi barn på deras veckopeng. Oj, den är verkligen här. Vill du gå och köpa någonting? Hade du velat göra det, Lira? Ja. Ska vi göra det? Vill du? Visst. Då måste vi skynda oss. Det är jättebra, Tobbe. Vi är tillbaka. Ja. Och vi har handlat glass från glassbilen. Ja, där vad mysigt. Gud, det här blir som ett reklamsegment. I wish. Du är min bror, min bästis. Min bästis, bästis. Stoppa, varför kallar du din partner bror? Folk tar sånt där på orden faktiskt. Ja. Tillbaka till Los Angeles. Vad tyckte du? Ja, den var inte bättre än skruvmålet. Jag tycker att den ska vara här. Men jag fattar att den kommer hamna här och det är helt okej. Har du en förståelse fast det kanske inte var din favorit? Att... Ja, för jag tycker det är nice att det var lite hetta i faktiskt. Jag kan hålla med om att det var lite så spicy. Det var lite spännande. Du... Jag blir glad att höra att du ändå tycker att den här är så pass bra. För den här tycker jag verkligen levererar. Den har hettan från jalapenon och sötman från den här karamelliserade löken. Mm. Och jag tycker de gifter sig så fint, hetta och sötma, och så har den allt annat till som bara blir gott. Jag tycker den här är alltså en 10 poängare. Och jag förstår om du kanske inte har placerat den högst, men jag kommer att göra det. Det är alltid kul att veta att den hamburgaren som man själv beställer är den bästa. Då känner jag bara... Min smak är... Men det jag tyckte var kul var att den här inte kom först, för det innebär att den inte kommer komma med i finalen, vilket innebär att jag kan äta den nu. Precis som du säger, den här kategorin är över och vinnaren är Los Angeles och den går vidare till final. Yay! Och det har blivit dags för final nu. Jag är så spänd. Så... Fast jag ska inte vara med. Nej, Elvira ska inte med, så hon kan äta alla de här off cam nu framöver. Innan kategorin är över så måste ni komma ihåg att följa Elvira på TikTok. Kingen understreck 2000. För där laddar du upp content efter content efter content. Och riktigt bra så. Och jag behöver följa det. Hallå, vet ni, om ni ser det här. Jag vill bli sponsrad av Coca-Cola. Pepsi. Det är liksom konkurrerande var Så att med det säger jag ur bild, Kingen. Tack för att du var med, men... Hej då. Och vi ses i final. Och final är det dags för nu. Hallå
mina fina och välkomna till finalen av den här videon. I finalen hittar vi nu 4 olika saker. Det är Los Angeles-burgaren som vi precis testade. Det är No Chicken Chicago, cheese-dippen och Animal Style Fries. Då tänker jag att vi gör den slutgiltiga rankningen för att se vilken vara som är den absolut bästa. Testar vi det här. Jag känner mig nöjd med det här. Vi har ett resultat. Kan du göra Postkodmiljonären-ljudet? Du. Redo? Ja, men jag tycker det här känns bra. Vi har ett resultat. På sista plats hittar vi No Chicken Chicago. Den här hamburgaren var inte god. Den var bara bäst i sin kategori. Men den kategorin var inte bra. Alla hamburgare i hamburgarkategorin var bättre än den här. Så det här är liksom ingen hamburgare jag tipsar om. Den bara hamnar i finalen by default. Men med det sagt, den är helt okej. Alltså så illa är den inte. Men jag säger nej. På tredje plats, ostdippen. Det känns helt sjukt om jag skulle sätta ostdippen högre. Först tänkte jag att ostdippen såklart måste hamna sist. Men när jag smakade hamburgaren kände jag, nej, det kan den inte göra. Så att en ostdipp hamnar på tredje plats känns vilt. Men det känns också rätt. Så därför hamnar den här. Vi har kommit fram till ettan och tvåan. Och jag tänker att vi tar ettan direkt. På första plats, bäst i hela den här rankningen, hittar vi Los Angeles-burgaren. Det här var min favoritburgare innan. Och jag kan stolt säga att jag hade valt rätt. Den här burgaren har allt. Den har hettan, sötman, rubbet. Och som ni kanske förstår så hamnar därför Animal Style Fries på andra plats. Väldigt, väldigt gott också. Om man vill unna sig lite. Unna dig. Och det här var allt för min rankning av Basil Burgers meny. Nu vill jag höra från er. Tyckte ni att jag rankade bra? Rankade dåligt? Vad vill ni se mig ranka här näst? Kommentera i kommentarerna och så ses vi igen nästa söndag med en helt ny... Nej, vänta, det gör vi inte. Det blev lite stressigt så att... Jag är liksom i New York nu och han inte fixar en video till nästa söndag. Så nästa söndag kommer ingen video. Men efter det så blir det video som vanligt, det lovar jag. Så vi ses igen nästa söndag. Men följ mig på TikTok och Instagram så kommer jag ändå ladda upp. Det ska jag verkligen se till att göra. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon och tack för att ni finns. Ni är bäst.